Min show är väldigt, enligt mig, visuell. Det händer mycket för ögat och örat givetvis. Men det är mycket dans, det är mycket ljus som händer. Jag vill göra det som en riktigt bra show. Och jag hoppas att jag har lyckats med det. Det bästa med att vara en popstjärna, det är såklart att stå på scen och sjunga. Och att folk kommer och vill titta på mig och vill sjunga med i låtarna och titta när jag dansar och håller på. Då sover jag. Så alla flyger så. Det är en av mina specialiteter. En av mina dolda talanger. Mina bästa tips är att göra låtar eller sjunga låtar som du tycker är roliga och att ha bra människor runt om dig. Mamma och pappa är ju exempel på dem faktiskt. Jag har alltid min mamma och pappa med mig. Jag vet inte, jag säger alltid att IMAs i Rotterdam förra året var fantastiskt. Också för att det var min första gång då jag fick vara på internationell TV och det var mitt framträdande. Det var inte för att jag var gjorde som UEFA Cup fotbolls-EM där det var David Guetta, så jag var jätteglad för att stå och vara med, men det var liksom mitt moment. Det var första gången som jag hade så många dansare och bara Sundown kanske. Ja. Den är dansig, jag blir så himla glad när jag hör den låten. Den är rolig att sjunga. Jag får mig på riktigt bra humör. Och det är en sån låt som jag vill lyssna på om det nu ska vara för resten av mitt liv. Någon som man vill säga hej. Det är så himla svårt att vara turist i sin hemstad. Men jag skulle väl säga att såklart åk till Gamla stan om ni inte varit där. Sen skulle jag väl säga att det finns någon riktigt bra restaurang. Djurgården är bra. Kan boka bord på någon bra ställe på Djurgården. Men jag tycker man ska gå till Grön. Jag tycker man definitivt ska gå till Skansen. Det är en sån där måste göra grej som alla bara ska göra. Då brukar jag, om jag är borta utomlands, så brukar jag ligga i timmar på FaceTime med min familj eller mina vänner. Och sen beroende på vad jag gör så kanske jag med mina dansare och mitt band, kanske vi hittar på någonting. Men för största delen, så ligger jag bara i sängen och kollar på serier typ. Så antingen är jag jätteledig eller så är det mycket, mycket jobb. Det finns typ inget emellan. Nu på senaste tiden tror jag att jag har blivit mer en chipsmänniska. Men jag älskar lakrits. Det finns ju otroligt gott lösgodis i Sverige i alla fall. Sen utomlands vet jag inte om jag håller med lite mycket, men det finns ju riktigt goda chips också. Jag skulle nog säga nu för tiden är det Chirre. Bra val.